Tjena! Det här är Kenneth. Och det här är Brålåke från... Kenneth Henrik Knutters. Jajamensan. Hör du vet väl om att du kan förbeställa, eller förboka heter det ju. Förhandsboka. Förhandsboka. Våran 40-årsplatta som kommer nu 29 april som innehåller en extra bonuslåt. En svensk låt som heter All the Way. Men som sagt, våran 40-årsplatta som kommer 29 april förbokar du på... Ginza.se. Jävla tur.